Hej och välkommen tillbaks till Andreas kök. Idag då ska vi göra pepparkaksdeg. Det här receptet det hittar du nog säkert inte på Google eller någon annan matkanal. Det här receptet kommer från en arbetskollega till min flickvän på förskolan. Och det här är ganska välbeprövat, det har vi provat ett par gånger. Väldigt lätt deg att göra. Det behövs inte så många ingredienser och det som gör den här degen bra det är att den är väldigt lättarbetad sen när den är färdig. När du har gjort degen så låt den gärna få vila i kylen en dag åtminstone, gärna 3-4 dagar. Då sätter den sig mycket bättre. Och när det är dags att göra pepparkakorna, ta ut degen ungefär 1 timme i förväg så att den hinner få upp lite temperatur. För när den är riktigt kall för den är svår att jobba med och då tillsätter man gärna lite mer mjöl i den här degen än vad man egentligen behöver. Men en pepparkaksdeg den är inte så svår egentligen. Det är ju socker och sen har vi lite sirap i den. Du kan ta mörk eller ljus sirap. Jag föredrar ljus och det är för att man får en liten karamellton i den här. Och kryddorna, det är kryddnejlika som det heter, eller nejlika, det är samma sak. Det är bara olika namn som ska vara malen. Ingefära, självklart då. Och sen har vi kanel, kardemumma, bikarbonatet används ju för att det ska jäsa. Eller degen jäser ju inte, men för att det ska svälla upp sen i ugnen och bli lite större. Och dessutom bidrar det lite med krispigheten. Lite vatten används i det här receptet istället för grädde som många andra recept har. Däremot så använder man lite extra smör istället. Gärna rumsrörd nu när man ska göra degen för att den blir mer lättarbetad. Arbetssättet är också väldigt enkelt. Det står även nere i beskrivningen här nedanför. Men vi tar ju smör, socker, sirap och blandar ihop det. Jag kommer bara använda en sked. Du kan ta en elvisp om du vill det. När det är färdigblandat och klart, ta ner alla kryddor och blanda det i smöret. Och därefter så går vi ner med vetemjöl och vatten och gör upp allting till en enda deg. Mängd på de här ingredienserna, det står i beskrivningen nedanför. Jag kommer använda hälften av de ingredienserna, eller halva mängden utav ingredienserna som står. Eftersom att jag redan har en kakdeg i kylan så det blir väldigt mycket pepparkaksdeg annars. Så om du tycker att det ser konstigt ut att receptet säger en sak och jag använder mycket mindre så har du fått en förklaring till det. Men nu sätter vi igång lite pepparkaksdeg. Jag börjar gå ner med smöret ner i den här bunken. Gärna en stor bunke tycker jag för då är det lättare att jobba med den. Jag använder bara en slickepott så att det ser lite proffsigare ut. Sådär. Ner med socker, massa socker. Sen ska vi ta lite sirap, en halv deciliter ska jag använda. Jag brukar ta deciliter mått och så brukar jag ta lite rapsolja. Och bara några droppar. Det här påverkar inte smaken ändå. Så smörjer jag in insmort av en halv deciliter sirap. Där. Nu har vi den. Nu är det bara att blanda ihop där. Det går bra med en sked och en slev annars också. Jag kommer nog faktiskt göra det ändå. Så att jag inte bryter sönder den här slickepotten. Sådär, då var det blandat. Går vi ner med alla ingredienser. Kanel, kardemumma, bikarbonat, ingefära och så har vi kryddnejlika. Vi lägger ner här och så blandar vi. Då kanske man tänker, men varför blandar du inte ner det där i mjölet som man brukar göra? Många recept säger att man ska blanda det torra med det torra. Problemet är om vi blandar in de här ingredienserna nu i mjölet och så känner vi oss färdiga med smeten och inte använt allt mjöl. Då har vi jättemycket kryddor kvar som vi inte kommer använda och då försvinner jättemycket smak.
är det lika bra att blanda ner det i den här smörblandningen istället. Då använder jag ungefär hälften av det uppvägda mjölet. Och så tar jag allt vatten direkt här i. Och så. Nu kan man använda en sked om man vill göra det, eller en elvisp. Men jag tänker använda händerna, det gör ingenting. Mjöl kan jag få ta i. Kan nog gå i med resten. Väldigt lättarbetad redan nu, den här degen. De behöver inte ta i, men det är väl bra att knåda lite extra så att vi blandar alla ingredienser bra. Fin boll. Det här är då bara halva mängden utav ingredienserna som står i receptet. Lägger vi den i bunken så länge. Jag är rent här så lägger jag lite plastfolie. Tar jag den där. Då är pepparkaksdegen klar här. Ja. Det var inte så svårt. Det går ju väldigt fort att göra den här. Det tar väl lite tid att få rumsvarmt smör, men det kan ju stå framme ganska länge. Kryddor, det har man ju också. I alla fall de flesta av de här kryddorna har man ju hemma. Och har man någonting över så håller det till nästa år också. Så man kan göra mer utav det nästa år också. Apropå hållbarhet. Ja, hur länge håller den här? Ja, ett par veckor i kylen. Det beror ju på också på vad du hade för utgångsdatum på smöret. Skulle smöret gå ut nästa vecka? Jag räknar med att det här kanske håller i alla fall åtminstone 2 veckor i kylen ändå. Sen när du väl har bakat pepparkakorna, ja, då håller det in fram till midsommar. Ja, in i kylen. En dag, minst helst 3. Ta ut den 1 timme i förväg så att den hinner bli lite varm och mjuk. Så att med det sagt, hoppas du gillar det här receptet. Det kommer mer julbak snart också. Så att tack igen för att du har tittat. Följ mig på min Instagram, Andreas_kok. Där kommer lite saker som händer i livet. Så prenumerera på den här kanalen. Skriv någonting i kommentarerna. Så hoppas att vi syns snart igen. Tack, hej då!